vad behöver du göra för att bli the one, nummer ett? Det är en bra fråga. Jag har lite grejer. Det är ju, bland annat så har jag haft lite svårt med vikten. Då jag har byggt på mig ganska mycket muskler under en period. Och så har det blivit liksom bara, men shit nu, jag börjar bli lite för tung nu liksom. Och så kollar man på de som är bäst i den här klassen. De är jäkligt tunna, de är lätta liksom. Så det är någonting jag jobbar med under det här året. Vilket kanske också har gjort att det har gått bättre. Det går ner i vikt en del faktiskt. Och det har jag mycket tid att göra nu när jag är skadad också. Så det håller jag faktiskt på med. Det är en grej. En annan stor grej är undvika skador. Och där måste man ju, det är ju som där jag pratar om, att lära sig känna att när behöver man vila kanske. Är jag pigg i skallen? Ska jag åka och köra bike idag till exempel? Nu i år har jag skadat mig på tävling, inte träning i och för sig. Men jag tror det är viktigt här med att man är pigg och fräsch när man kommer till tävlingarna för att kunna inte bara prestera men för att hålla sig fri från skador med fokus och det här. Men det är ju balansen som vi pratade om innan liksom. Ja. Du ska kunna pusha liksom men ändå inte skada dig. Ja, exakt. Det är svårt. Ja, och sen en grej till, det är att jag vill, eller det vet jag, det är redan, jag går åt det hållet med min fysiska träning till lite mer rörlighet och koordination än kanske rå styrka och rå kondition, vilket man också jobbar med helt klart, men koordination och rörlighet blir lite lättare, smidigare. Det håller jag behöver gå i min körning liksom, för jag har varit liksom stark och tuff och allt det här, klara att köra länge liksom, det är inte det som är problemet, utan det är mer att vara mer rörlig och teknisk på hojen liksom. Få lite mer fart och liksom kunna göra olika i olika situationer, alltså ändra lite rörelsemönster och sånt där.